Idag har vi ju pratat om olika möjligheter att samarbeta över disciplingränser och med olika nya metoder för att påverka samhället. Och du representerar ju Riksantikvarieämbetet och arbetet med öppna data. Du har berättat under ditt föredrag om 5 350 000 objekt, men bara 10 olika applikationer eller appar. Varför är det så få? Alltså appen är ju bunden till användningskontexten. Mm. Så att man måste hitta fler användningskontexter i så fall för det sättet man vill använda informationen på. Om man ska bygga fler. Man kan ju tänka sig att nu är det ju väldigt mycket så att man tänker massmedialt när man ska bygga en sån här app. Så man tänker att vi ska göra som arkivet. Det vill säga man går in genom en dörr och då hittar man alla grejer som finns där. Eller som Google, man söker på något och hittar allt som finns. Men jag kan tänka mig att man kommer vara mycket mer i framtiden fokuserad på att försöka se vilka delmängder av det här är. Liksom, vilka användningskontexter har behov av delmängder av vårt material? Arkitekt, appen, länsstyrelse, handläggare, appen, skolbarns appen liksom, eller vad det kan vara för någonting. Men då föreslår du här, för de finns inte, det finns ingen byggnadsminnesapp där man snabbt kan... Ingen jag känner till i alla fall. Vi har ju öppet API och det kommer en del märkliga anrop, men det skulle ju gott kunna vara folk som labbar med sådana saker. Ja, vi kan prata om olika typer av appar. Dels professionella appar, du nämner arkitektappen. Och det kan vara flera lager i en sån. Men det finns inte heller någon. Nej, alltså det beror ju lite på att det måste ju finnas någon som vill utveckla en sån här app som känner att det finns ett behov liksom och så. Att apparna eller gränssnitten mot olika typer av information går alltid via ett behov då. Och först måste någon identifiera behovet. Mm. Problemet idag är lite grann att det sitter massa folk som har saker, de har behov. Till exempel så är det väldigt vanligt att folk jobbar först i det gränssnittet, sen jobbar de i det gränssnittet, sen i nästa gränssnitt och så vidare. Men de är så vana vid att de skulle inte kunna föreställa sig hur mycket enklare det varit om allting var integrerat. Alltså, det är ju lite som att köra en bil, liksom, att man sitter ju i den här, jag har ju det här gränssnittet när jag kör bil, liksom. Det händer ju enormt mycket grejer under huven hela tiden. Skulle vilja att det som händer under huvudet är mycket mer färdigt när det kommer till mig. Så jag inte behöver sortera i olika fönster liksom själv. Så att du jämför egentligen då arkitektens, om vi nu pratar om, vi kan säga att det är en arkitekt. Den arbetsmiljön är mer som den gamla bilen där man vevade igång motorn. Alla arbetsmiljöer är det idag. Oj då. Skulle jag säga. Det är liksom, jag menar så, utifrån idén med bilen är väldigt enkel. Jag är här och jag vill komma dit liksom. Och sen kanske jag vill kunna ta med mig grejer och sådär va. Men den här idén att köra bilen har ju ett antal regler kopplade till sig. Alla olika användningskontexter som man kan tänka sig för information har ju motsvarande liksom. Jag är här och jag vill vara där. Jag har en idé om ett hus och här har vi ett färdigt hus liksom. Så någonstans skulle man kunna föreställa sig att arkitekten skulle kunna jobba väldigt mycket mer integrerat med all information runt det här. Mm. Kopplat till exempel till beslutsregister på länsstyrelsen, kommunens olika kartapplikationer och sånt där. Tror jag. Och att saker och ting, alltså man skulle i praktiken kunna labba med att stoppa in en färdig modell av ett hus man har, ett experimenthus man har ritat, så att handläggaren på länsstyrelsen ser det här, kan bedöma om det här är vettigt eller inte utifrån de regelverk som länsstyrelsen har och som kommunen kan vill diskutera med och så vidare. Om de hade samma gränssnitt mot samma typ av data. Nu har de ju inte det. Men ni arbetar med hackathon och då presenterar ni ett problem? Ja, det kan man ju göra. Det kan man göra, men ja. ni presenterar antingen ett problem eller så presenterar ni ett område där man... Eller datasätt där man kan göra någonting. Ja. Skulle en experimentmiljö för att arbeta med nya metoder också kunna innebära att man identifierar behoven? Det tror jag. Har ni gjort det? Ja, alltså inte rent konkret så, utan men en del saker för förbättring är ju ganska enkla att göra. Vi hade till exempel några killar under Hackathon som gjorde en app där man har en historisk bild och de gjorde en möjlighet att kliva in med den här historiska bilden och överlagra den med den nuvarande samma bild då. Så att man kunde visa exakt hur det såg ut idag. Så skillnaden med det. Men att det är liksom geniala med appen är egentligen bara att det enda den gör är att göra en halv genomskinlig bild för kameran.
Vem har gjort den appen och var? Jag kommer inte ihåg vad de heter faktiskt. Det var i samband med Europeana Hackathon för några år sedan. Den vann sen något pris nere i Amsterdam, tror jag. Är museerna väldigt på när det gäller de här? Nej, det ska jag inte säga att de är. Alltså museerna är massmediala i grunden. Mm. Hela idén att liksom vi berättar någonting för er som ni inte vet. Ni kommer till oss och tittar på det här. Va? Det är ju väldigt obekant för arbetsmetoden på vilket normalt museum som helst. Och jag tror att man, alltså hade museer arbetat utifrån en idé om en digital verklighet, då hade ju uppdraget handlat till exempel om att vi ska hantera historia i Sverige, som man säger, Historiska museet. Man hade kunnat föreställa sig att då ska de ju hänga på Flashbacks forum, för där hänger alla människor som diskuterar historia idag i Sverige, eller inte alla, men det är en väldigt stor andel. Det är trådar som har 300 000 inlägg liksom, och tusentals användare har diskuterat det, men det finns ingen handläggare från Historiska museet där, trots att det här är deras samhällsuppdrag, så vitt jag vet i alla fall. Det kanske är ändrat, men det här är ju någonting som måste i så fall uppmärksammas och uppmuntras från ledningen. Men man tänker bara på de som går in i museet som byggnad. Och sen så finns ju återrapporteringssystemet runt det här från kulturdepartementet också. Att ju fler som kommer in genom hus, desto bättre. Men ju fler inlägg på ett forum får man ingenting för. Men du gjorde en jämförelse förut att den verklighet vi har, det är den massmediala, att vi har den passiva tidningsläsningen. Och du menar att museerna också i väldigt stor utsträckning när det gäller den typen av data ni tillhandahåller inte presenterar dem på ett aktivt och pedagogiskt sätt? Ja, alltså hela samhället är ju väldigt präglat av flera hundra år av passiv media. Mm. Så nu när man får en möjlighet då att bli aktiv. Alltså digitala media har ju skillnaden att man inte bara kan konsumera dem, man kan även dela och vara medskapande. De delarna används väldigt lite i offentlig sektor idag. Alltså alla museer, kulturinstitutioner och så vidare jobbar inte med de här frågorna i särskilt hög grad. Däremot så är man väldigt mån om den typen av idéer runt hur man skapar som är uppbyggt. Till exempel att man har konstnärer, det här ensamma geniet är en väldigt massmedial idé. Att kollaborativt skapa någonting skapar jättemycket problem snarare i våra regelverk. Mm. Och säga, vem är det egentligen som ska få, hur stora andelar av någonting ska någon som gör musik med någon få och så vidare vara utifrån ett copyright-system. Alltså det rör till det väldigt mycket för folk som alltså det här krockar ju. Mm. Det här med överhuvudtaget delningskulturen, som Pirate Bay och så vidare, rör till det jättemycket juridiskt. Men om du tittar på seminariet idag som jag har handlat väldigt mycket om att skapa tillsammans, vi har pratat om design, vi har pratat om grupper, vi har pratat väldigt mycket om deltagande av icke-professionella. Mm. Vad tar du med dig till din digitala verklighet? Ja, alltså det som är idén om det professionella ändras successivt när man får väldigt mycket information. En person som tidigare har varit, låt säga, bibliotekarie, som är någon slags filter. Du kommer till mig och jag är bibliotekarie, då ska jag hjälpa dig att hitta rätt bok i hyllan utifrån din frågeställning. Det kommer att glida över mer i att man blir en slags coach. Liksom, vi har allt den här enorma mängden information på till exempel internet eller olika databaser som är kopplade till varandra. Förståelsen för hur den informationen är uppbyggd och hur den är strukturerad gör att man vet vilka frågor man kan ställa till den och förstå svaret man får. Det här är en ny typ av roll som inte existerar idag i stort sett, men som har en jätteframtidspotential. Vad är din uppmaning till museerna när det gäller utveckling? Alltså att släppa in användarna i utvecklingen. Vi hade en liten kort diskussion på lunchen här om att det vore möjligt, eller inte på lunchen, på fikat, att det är i praktiken väldigt möjligt att eftersom allting i stort sett är digitaliserat, att säga till folk så här: vi är något museum i Sverige, vilket som helst. Här är vår samling, vad ska vi ställa ut? Och låta folk komma med förslag på det här och jobba med det. Men man jobbar ju inte på det sättet med folk idag. Det finns kanske något försök, men jag har i så fall inte hört talas om det. Men det här vore ju ett sätt att faktiskt engagera medborgare på det sättet som kanske, och låta liksom museerna bli den typen av både virtuella och faktiska mötesplatser som, där samhällsaktuella frågor diskuteras. Att väcka nyfikenhet? Eller? Ja, idag är det ju mer politiska arenor där man får ett direktiv om man ska ställa ut saker om. Vi får se vad som kommer hända. Tack så mycket, Erik. Mm.